iRimber har kanske inte det mäktigaste båset på mässan, men ett väldigt, väldigt, väldigt smakfullt vitt bås är det de visar oss. Självklart är den stora nyheten iRimber Spin, den nya MP3- och mediaspelaren som kommer komma oktober, november någon gång. Vi ska ta en liten titt. Här har vi då alltså iRimber Spin. Det går ut på det här lilla hjulet som sitter här, där har fått sitt namn. Man snurrar för att byta grejer i menyn. Tycker man det är en liten jobbig detalj, så har man också touchskärm där man kan dra och klicka på det man vill ha. Tycker man nu att det är jobbigt att hålla den så här, jag själv skulle vilja hålla den så, då håller man bara in, så byter den. Gränssnittet som det har varit så mycket prat om är faktiskt en riktigt, riktigt cool idé och fungerar relativt bra. Specifikationerna som är värda att nämna är väl skärmen på 3,3 tum. Den kommer att finnas i 4 och 8 GB. 8 GB har vi fått uppgift att den kommer ligga runt 2 500 kronor i butik när den väl kommer i oktober eller november.